Tjo pip! Jag ber om ursäkt för att jag inte har laddat upp någonting på 2 veckor, men för 2 veckor sedan så började jag tidigare på jobbet. Jag jobbar ju typ så här lunch till kväll, så jag filmar alltid på morgon och förmiddag. Men då började jag tidigare, så jag jobbade liksom från klockan, alltså jag åkte till jobbet 9 på morgonen och kom hem typ 8 på kvällen. Så att då fanns ingen tid att filma på hela veckan. Och sen förra veckan så var jag i Sälen hela veckan. Så jag har liksom inte varit hemma och det har jag inte haft tid. Men nu ska det väl vara som vanligt igen, hoppas jag. Idag så tänkte jag att jag ska spela in en video där jag berättar om 12 saker som jag stör mig på när jag går utanför dörren. Alltså hos folk. Saker jag stör mig på hos folk. Antingen dagligen eller ofta. Ja, dagligen. Nummer 1. Folk som går sakta. Jag ber om ursäkt, men jag klarar inte av er. Försvinn. Om ni ska gå sakta, kan man hålla någon form av så här högerregel? Här i Stockholm så är det i alla fall så här att står man i en rulltrapp, står man till höger, då står man still. Då lämnar man alltid vänstra sidan av rulltrappan tom, så att folk som vill gå upp för rulltrappan kan gå förbi där. Kan vi inte göra något sånt på allmänt i hela jävla Sverige? Fast att om du är en långsam gående person, håll dig till höger. Bred inte ut er över hela jävla vägen och gå så här. Försvinn! Nummer 2. Den här känner nog väldigt många igen, i alla fall för er som har körkort. Folk som parkerar som as. Om det står en bil, och så är det en ganska stor lucka, och sen en annan bil som står, då ställer man sig inte i mitten. Utan då ställer man sig så nära en av de andra bilarna som möjligt, så att det kan komma in en till bil och parkera där. Det finns ingenting värre än när man åker in på en parkeringsplats, ser att det är en lucka och man bara ja, så kör man fram med bilen. Så är det liksom så här att om den bilen bara hade ställt sig en halv meter längre till vänster, då hade jag fått plats där. Men nu ska han ställa sig på någon form av snett i mitten skit, så att man inte får plats. Fuck off. Nummer 3. Seriöst, den här kommer jag aldrig förstå. Mammor eller pappor som går med barnvagn och röker. Jag vet inte hur lite man måste älska sitt barn för att gå och röka med barnvagnen. Och sen så är det ju säkert så här att det kanske inte, röken kanske inte kommer rätt ner i barnvagnen, men det ser ju så jävla tattigt ut. Alltså det ser bara fel ut. För det är så här, rökning är ju det man vill hålla så långt borta från barn som möjligt. Deras små stackars lungor som håller på att utvecklas. Så går det någon jävla morsa där med en liten 5 månaders bebis i barnvagn och går och blossar på en jävla cigg. Alltså höjer för fan, fimpa ciggen. Eller så får ni parkera barnvagnen 10 meter därifrån och sätta er någon annanstans och röka. För att sådär, man gör inte så, bara sluta. Och ni får be om ursäkt om mitt hår. Alltså jag duschade nyss och blåste upp och ner och hade lite saltvattenspray och nu, jag vet inte vad jag ska göra av det. Jag sätter nog upp det. Nummer 4. Extremfeminister. Sorry not sorry. De här feministerna som är så extrema, så att när en kille bara tittar på dem typ ute på krogen och de bara ah, sexuella trakasserier. Man bara bitch. Alltså ska de inte, alltså vad ska de till, alltså de tittar. De tittar. Och om en kille kommer fram och bara fan vad snygg du är, och tjejer bara asså, jag har pojkvän. Man bara shut the fuck up. Är liksom, alltså de får tjejer att framstå som att vi är så sköra, så att man kan inte ens prata med oss utan att vi ska bara alltså lägg av. När en kille raggar, så raggar de. Vad fan, när jag raggar på krogen så går jag fram till killar och bara damn boy, ring mig. Alltså helt ärligt, det är så här, sluta, bara lägg av. 5. Man ska ju egentligen aldrig säga att en människa är ful. Och alla har ju olika smak. Det finns ju seriöst de som tycker att jag ser ut som skit. Och sen så kanske det finns de som tycker att jag ser bra ut någonstans. Men jag har så jävla svårt för när fula killar. Nej, det känns lite taskigt att säga så. Nej, helt seriöst. Fula killar som jag tycker verkligen inte är attraktiva kommer fram till mig
Och man ser bara på dem när de pratar och hur de rör sig och så här, att de tycker att de är så snygga. Och då blir jag så här, boy, no. Jag var faktiskt med om det en gång. Det var en kille, alltså han var inte snygg någonstans enligt mig. Det var det mest oattraktiva jag någonsin har sett. Och han var så här, definitionen av en ful kille enligt mig. Han kommer fram till mig ute, så ställer sig verkligen så här och bara, ja, vad ska du göra sen då? Börja bita sig under läppen och grejer. Och jag bara, åh. Nummer 6, lata människor. Och då menar jag lata människor enligt, alltså inte så här, åh, jag orkar inte städa, de lata människorna, utan seriöst, de som sitter hemma och inte orkar göra någonting. Alltså ungdomar, de som är yngre än mig eller i min ålder och kanske till och med något år äldre. Alltså ungdomar, alltså unga människor som typ så här antingen bor hemma och inte gör ett jävla skit, eller de som bor i en jävla etta som SOS betalar. Alltså de som inte orkar jobba, de som inte orkar göra någonting, de som inte orkar ta tag i livet. Då blir jag så här, ah, fast nu är det så här att varenda jävel på det här jordklotet behöver jobba. Och så är det bara. Och så är det till och med om man har rika föräldrar, tycker jag. Alltså, man skaffar ett jävla jobb måndag till fredag, eller vilka dagar det nu är. Man går till sitt jävla jobb, man håller käften, och sen så får man sin lön. Alltså, det finns ingenting värre än de som bara sitter hemma och bara, nej, jag orkar inte jobba. Man bara, shut the fuck up, bit ihop, gå upp klockan 7 som alla andra, och sen åker du till jobbet. Alltså, det bara är så. Nummer 7. Jag stör mig så otroligt mycket på, om jag åker tunnelbana, och då är det ju fyra sitsar så här, eller sitsar, eller vad det nu heter. Så man sitter två så här, och så är det ju två sitsar mitt emot varandra. De som inte sätter sig längst in. Jag har sett det så många gånger, det är ju jämnt, att om det sitter två personer så här bredvid varandra, och så kommer en tredje som ska sätta sig mitt emot, och så är det massa folk på tunnelbanan, så sätter de sig på sitsen längst ut. Så att den fjärde sitsen längst in i hörnet blir tom. Och då blir det så mycket jobbigare för någon annan som kanske vill sätta sig ner. Att då ska de hålla på att klämma sig mellan allas ben och så för att komma in. Då är jag så här, sätt dig bara längst in när du sätter dig ner, så att det blir lättare för den som kommer efter att sätta sig. Alltså jag vet inte, jag tycker bara sånt där sitter bara i ryggmärgen. Man bara gör så. Tycker ni att jag börjar låta bitter nu? Ja, men det här är ändå saker som jag liksom stör mig på, så jag får låta bitter. Oj! Nummer 8. När det är, alltså det här är jag nog verkligen inte ensam om, det här är ju en klassiker. Men när folk sätter sig bredvid en på bussen, tåget, tunnelbanan, bilen, nej, men alltså, när det finns andra, kanske helt tomma, alltså... Nu är min tvättmaskin klar. Men ni vet det, när man åker buss, man kanske sätter sig i mitten, bussen är nästan helt tom, och så kommer en jävel på, så sätter de sig bredvid den. Man bara, what? Är du blind eller? Försvinn nummer 9. Folk som pratar högt i telefon på allmänna platser, eller alltså, när det är folk runt omkring och folk pratar i telefon hur högt som helst. Alltså det stör jag mig på så jävla mycket. Men typ, ja men just om man sitter på tunnelbanan, så sitter den bredvid den, och så sitter, ja men det är så här liksom fullt, så sitter en jävel och verkligen bara, ja eller hur, ahaha, jag bara få, sitter så och skriker i telefon. Man bara, men den tunnelbanan jag tar på den stationen, den måste man ta hiss upp för att komma till gågatan eller någon säger. Och det är ju helt tyst i hissen. Och så har det ju hänt så många gånger att då står den jävla och pratar i telefon hur högt som helst. Och det är så här, ja men det är väl ingen som säger att man inte får prata i telefon, och telefon får man väl prata i. Men jag tycker inte att det passar att prata i en högre ton när man är på en så här, när det är folk runt omkring som inte pratar i telefon. Jag tycker bara inte att man gör så. Nummer 10. Ni som smaskar när ni äter. Jag vet inte vad ni har för uppfostran, men knip igen käften. Nafsed. Nummer 11.
Folk som äter på snabbmatställen, alltså inte vet jag vad det kan vara, Donken, Max, Burger King, Sibylla, och inte tar undan sin bricka efter sig. Det tar dig bokstavligt talat 20 sekunder att ta undan den där brickan och slänga allting. Muggen ska i ett ställe, allt annat i ett annat ställe. Ställa brickan där uppe på, sen är du klar. Jag tycker det är ouppfostrat, det är respektlöst, det är allmänt fult att inte städa undan efter sig efter man har varit och ätit på så här snabbmatsställe. Jag förstår inte ni personer som säger att man kan resa sig upp och gå och tänka att men det där tar ju de hand om, för det är deras jobb. Ja, det kanske ingår i deras jobb att ta undan efter er om inte ni gör det, men alltså kom igen. Ta bara undan er jävla bricka. Med 12. Ah, jävlar vad det knakar i min axel. Killar som tror att de är hur biffiga som helst och går som ett jävla kylskåp. Helt seriöst. Killar som kommer och går så här. Man bara, men lugna dig, det blir en jävla tryckvåg av dina axlar, jag faller av stolen. Om jag ser ett snyggt face så bara, och sen så kommer han så här. Oh my god, torr som en öken, alltså jag skämtar inte ens, alltså bara, nej. Ja, det var den bittra videon, hörni. Det där är saker som jag verkligen stör mig på dagligen. Och alla stör sig på olika saker, men det där är mina störningsmoment. Och tro mig, det finns nog 100 saker mer som jag stör mig på. Men det där är de som jag verkligen, ja men som ploppar upp så här dagligen. Eller väldigt ofta som jag verkligen kan säga att fan vad jag stör mig på det där. Så nu ska jag också försöka komma igång med mitt vloggande igen. Jag ska vlogga samtidigt som jag försöker spela in på den här videon. Nej, Eva. På den här kameran. Så vi ses i min nästa video, pips. Pappa!